Killa kan inte vara Lucia, säger Peter. Det kan du visst, säger Sara. Men Bo blir lite osäker. Jag kanske vill vara pepparkaksgubben då, säger Bo. Men vi skulle ju vara Lucia ihop, säger Sara. Ja, men nu vill jag nog hellre vara pepparkaksgubbe, säger Bo bestämt. Bo och Sara blir ovänner och pratar inte med varann under resten av dagen. Har det hänt något, undrar pappa när han kommer för att hämta Bo. Sara är arg på mig för att jag inte vill vara Lucia tillsammans med henne, säger Bo. Varför vill du inte det då, undrar pappa. För att det är bara tjejer som är Lucia, säger Bo. Det tror jag inte, säger pappa. När jag var liten var jag jätteavundsjuk på ljuskronan. Den är ju hur tuff som helst. Den kvällen är Bo ledsen och kan inte sova. Egentligen vore det kul att vara Lucia ihop med Sara. Men han vet inte om han vågar. När han äntligen somnar drömmer Bo att han är Lucia. Allt blir fel. Han glömmer texten, snubblar i linnet och kronan är för stor och glider ner över huvudet. Alla skrattar och Bo skäms. Mamma, pappa, ropar Bo. Vad hände, säger pappa som skyndar sig in till Bo. Jag drömde jag var Lucia och alla skrattade åt mig, säger gråter Bo. Ingen kommer att skratta, säger pappa. Men tänk om jag glömmer texten, om jag ramlar och ger bort mig framför alla, säger Bo. Och tänk om det går jättebra, säger pappa och kramar om honom. Sov nu, jag stannar hos dig tills du har somnat. Nästa dag har Bo bestämt sig och berättar för Sara att han ska vara Lucia ändå. Pappa ska fixa en jättetuff krona till mig, säger Bo. Jippi, ropar Sara. Det kommer bli så kul. Bo och Sara leker Lucia hela dagen och sjunger sång.